Översten Gripen ljög under rättegången om mördade svenskan Uppdrag granskning. En läcka inifrån FN pekar ut kongolesisk säkerhetstjänst och militär som inblandade i mordet på den svenska FN-experten Saida Catalan. Under torsdagen, drygt en vecka efter Uppdrag gransknings avslöjande, greps en av de utpekade personerna i läckan, överste Chandom Diamambeni. Uppdrag granskning kunde förra veckan avslöja att FNs högsta ledning mörkat avgörande uppgifter om mordet på Saida Catalan och hennes amerikanske kollega Michael Sharp. En läcka inifrån huvudkontoret i New York visar att man haft tillgång till information kring utpekade personer inom den kongolesiska statsapparaten, uppgifter som uteslutits i den hittills enda FN-rapporten om morden. Nu, drygt en vecka efter avslöjandet, rapporterar Uppdrag gransknings franska samarbetspartner RFI att en av de utpekade militärerna i läckan, överste Chandom Diamambeni, greps under torsdagen i provinshuvudstaden Kananga. Ny ljudinspelning visar att översten ljuger. Uppdrag granskning kunde även avslöja att överste Mambeni ljugit under rättegången om sina mobilkontakter under morddagen. Trots det gick Kongos utrikesminister Leonard Chi Okitandu ut och kallade avslöjandet om att staten skulle vara inblandad för lögner. Vi accepterar inte att associeras med de här morden, kongolesiska myndigheter är inte grymma, sa han till Sveriges Radio. Men under torsdagen spelades en ny ljudinspelning upp under rättegången som även den visar att överste Mambeni inte talat sanning. Han har hittills hävdat att han aldrig träffat FN-experterna innan morden, men ljudfilen, som ska ha spelats in av Saida Catalan, bevisar motsatsen. På ljudfilerna hörs att översten åt lunch med de två FN-experterna få dagar innan de mördades. Var i kontakt med hemliga agent. Dessutom visar inspelningen att överste Mambeni varit i kontakt med en av agentarna från säkerhetstjänsten som, enligt FN-läckan, lurade Saida Catalan och Michael Sharp att bege sig till den plats där de senare mördades. Och att det var översten som satte FN-experterna i kontakt med en av de falska tolkarna. Ljudinspelningen ska, enligt RFI, ha överlämnats av FN till den kongolesiska militäråklagaren. Överste Chandom Diamambeni är ännu inte åtalad och nekar till all inblandning i morden. Uppdrag granskningsreportage, FN och mörkläggningen finns att se på SVT Play. Reportaget sändes i SVT1 onsdagen den 28 november 2018.